Hej och välkomna till en pista från blogg. Jag är på väg till Lund. Ylva ska åka med, självklart. Vi ska hem till hennes föräldrar och bror och säga hej. Hur lägger med er? Då kan jag gå på kaffe. Sen åker jag hem igen. Nej, det ska vi inte. Men nästa. Det här äppelskrutten ska jag äta upp. Det ska smaka så gott. Detta är en utmaning jag har fått in. Och nu ska den in i min gom. Millas lilla äppelskrot här. Fortsätt. Posta. Utmaningar. No problemo, man. No problemo. Nu är vi i Lund. Hemma hos Ylvas föräldrar. De är inte hemma. Vi planerar dagen. Vi ska bobla. Och vi ska... gå stan, kanske. Det är Melodifestivalen ikväll. Mello! Woo! Vem tror du vinner? Yohio! Hon tror Yohio. Hon fick mig till och med att betta 160 spänn. Woo! På Yohio. Mm. Och nu tror jag att Ulrik Munter kommer att vinna. Det tror inte jag. Det finns inte en chans att Yohio kommer vinna när jag har bettat på honom. Jag tror Yohio vinner. Vad tror ni? Skriv i kommentar. Uga, buga, buga. Så har ni redan fått svaret? Vem trodde ni skulle vinna Mello? Ja, men jag kan posta den här videon nu. Fast då blir det inget att posta. Jo, det blir massor. Så wow. Så kommer det en vlogg imorgon igen. Och så får ni säga jag sa rätt eller fel. Ja, vad bra.